Hej, då var vi här igen. Funktionell mix pass nummer 4. Varmt välkommen. Kul att du valde det här passet idag. I de här passen har vi 5 övningar. Vi har 45 sekunder på övning. 3 varv kör vi. Och efter varje varv så får du vila en hel minut. I det här passet så kommer vi att köra korta utfall bak. Du ser längst ner vad du behöver. Plocka fram, du kan pausa. Sen ska vi köra sumo deadlift high pulls med kettlebell. Halv burpee. Du kan kliva upp och ner också om du känner för det, om du vill hoppa. Vi ska ta fram handdukarna och köra klättringsslides. Jobbigare än vad det ser ut. Och sist men inte minst en liten rörlighetsövning, skorpionen. Hoppas att du ser fram emot detta. Först kommer jag lämna er för en liten uppvärmning, så hörs vi snart igen. Jag att du börjar bli lite sådär god och blöt i armhålan, tänkte jag säga. Om det är där du brukar bli svettig. Ni har hela tiden övningarna till höger. Så ni håller koll på ordningen. Konerna är bara for show, alltså pedagogiken. Så det är ingenting ni behöver själva. Vi ska börja med våra korta utfall bak. Och det är alltså att du tar ett mindre kliv än vad du brukar göra i ett utfall. Så ni sätter bara bak foten en liten bit och böjer på benen. Armarna sträcker vi upp för att utmana balansen. Det är inget måste, det går bra att hålla dem i midjan också. Upp med bröstet, spänn och magen. Och sen är det bara att jobba i ett bekvämt flow. Vi ska inte stressa igenom. Men om du har kontroll så kör gärna så att du hittar liksom ett flow med varannat ben i ett lagom tempo. Bra där! Ta oss vidare till kon i mitt fall. Nummer 2. Sumo deadlift high pulls. En crossfit-övning.
förkortad SDLHP, om du undrade vad det stod för. Så vi står alltså brett isär som ett brett knäböj. Fötter och knän pekar snett utåt. Vi gör en knäböj och sen med hjälp av höft och ben så skjuter vi upp oss och drar upp armarna mot hakan. Det gör ingenting att kettlebellen åker upp, så att låt den liksom bara hänga löst och ledigt i händerna. Nu är det egentligen inte överkroppen som primärt jobbar, utan det är alltså ben och höfter. Så skjut fram höften, få kraften nerifrån, underifrån och upp. Så det är alltså ingen armövning som det kanske ser ut, utan det är benen främst som jobbar. Härligt, här får man upp lite puls. Ja, härligt. Halv burpee. Inga redskap. Hämta andan. Här kan ni välja att skippa hoppen om ni inte vill hoppa. Det är helt okej att skippa. Då kör vi. Hoppa bak. Gör ett litet upphopp. Och här kan man då välja att kliva bak och kliva upp. Vill man skippa hoppet där uppe så sträcker du bara upp armarna ovanför huvudet. Och precis som i många andra övningar brukar jag ju nämna att hitta ett flow. Och det är för att det ska kännas som att övningen liksom rullar på, så vi inte behöver tänka hela tiden på vad vi gör, utan att vi hittar en rytm i det hela som gör att det blir effektivt och kontinuerligt. Snyggt! Då fick vi upp pulsen ytterligare. Tar vi fram våra handdukar, nu gäller det att vika till dem ganska snabbt här. Det behöver inte vara någon snygg vikning dock. Fötterna på, så ska vi sätta händerna i golvet och så börjar vi klättra. Och klättringar är alltså i den bemärkelsen att vi ska dra in knäna mot bröstet. Och så kolla rumpan nere så det inte blir som ett berg. Vi ska inte bestiga ett berg då helt enkelt, utan vi ska hålla oss ganska raka. Belastningen får ni lägga på armarna. Och då får vi med axlarna också i träningen här. Och sen är det då fötterna som jobbar fram och tillbaka. Kan hända att handduken slidar iväg av sig själv. Då får man bara stanna upp och fånga upp den igen. Tung och god övning. Blir det för tungt så kör 8 och vila någon sekund. Kör 8 och vila. Men har vi bara 2 sekunder kvar. Bra! Sista, jag ska bara lägga dem på plats där så snyggt och prydligt. Sista övningen, nummer 5, är skorpionen. Och den kan kännas väldigt, väldigt märklig. Men det är en superbra rörelseövning. Så vi ska ta ena benet, dutta tån på andra sidan. Så vi ska alltså lägga över benet på hela kroppen och komma tillbaka. Här kan man ofta känna att man blir mer och mer rörlig under bara den här lilla stunden. Försök att armar och övre delen av överkroppen ligger kvar i golvet hela tiden så att du följer med upp och mage och bröst kommer helt upp mot sidan, utan att du fortfarande liksom ligger ganska så platt mot golvet. Kommer du inte hela vägen, ingen fara. Sträck benet så långt du kan och sen vänder du tillbaka och gör samma sak på andra sidan. 4 sekunder kvar. Och där satt första varvet. 2 varv kvar. Härligt jobbat. Drick lite vatten. Ta en välförtjänt paus. Då är vilan snart förbi. Tiden går snabbt när man har det skönt. Eller hur? Varv nummer 2 på gång. Jag kommer att komma in här och snacka med jämna mellanrum när jag känner att jag vill påminna om tekniken. Annars så kommer jag lämna er ganska mycket själva här nu.
Ni kan det här nu, är jag helt övertygad om. Så kör på, tänk här nu på utfallen och spänna magen. Stolt hållning. Funkar det inte med armarna ovanför huvudet för att balansen blir för mycket utmanad, så sätt dem i sidan. En av de mer utmanande övningarna rent tekniskt i det här passet är ju sumo deadlift high pulls. Så därför kommer jag in och tjattrar lite extra till den här övningen. Tänk på att vi står brett, knä och fötter pekar snett utåt. Och sen är det ju då explosivitet i ben och höft. Tryck till med rumpan. Skjut upp och skjut fram. Och sen då är det nästan som att armarna följer mig upp av farten underifrån. Så ungefär drag upp till hakan. Armbågarna kommer upp. Och sen kan då kettlebellen få hänga ganska så fritt. Ni behöver inte hålla den jättehårt utan låt den svinga till i det yttre läget där uppe. Jag förstår att det börjar kännas tungt nu, men ge inte upp och håll inte andan. Det är så lätt när det börjar bli jobbigt att vi håller andan och då får vi inte in något syre alls. Så då kommer det bara bli ännu mer mjölksyra och jobbigt. Så andas, fokusera, sista sekunderna, 3, 2, 1, grymt jobbat.
ni vad? Nu kommer varv 3 av 3 med raska steg. 5 sekunder kvar till start. Gör er redo. Korta utfallen bak börjar vi ju med. Det här varvet kommer ni att få köra helt själva. Jag bara peppar igång er. Så kom igen nu så vi kör sista varvet. 5 övningar kvar. Sen är du färdig. Jag brukar alltid komma in här på slutet. Jag har 8 sekunder kvar av det här passet och du har varit fantastisk. Wow!
Jag hoppas att du känner de sista sekunderna här, att det känns i kroppen. Och där var du färdig. Riktigt grymt jobbat. Glöm inte att gilla och prenumerera. Och följ mig jättegärna på Instagram. Ha en super kväll eller superdag beroende på när du körde det här passet. Hej då!